Hej och välkomna till en tipslektion hur man lär sig språk. Här bakom mig så ser ni att jag har olika planscher. Det här är mitt klassrum och jag pratar väldigt mycket om hur man ska lära sig ett språk och hur man kan jobba med texter. Så jag tänkte visa er och förklara lite mera utförligt hur man kan jobba med texter. När man får en text så är det vissa som vill ha hela texten först och jobbar med att översätta texten. Jag tycker att det är jättebra att skriva ner en översättning. Om man jobbar tillsammans, om man är i skolan till exempel. Ett bra sätt att förstå om man har lärt sig texten, det är att man översätter varannan mening och vartannat ord. Om man översätter vartannat ord, då märker man verkligen vilka ord det är man inte fattar. Bra att översätta själv, tyst i huvudet. Sen har jag skrivit isärklippta meningar, 2 och 2 och ensam. Ibland så har jag elever som lär sig texterna nästan utantill. Så de vet vad som ska komma i nästa mening. Och därför så försöker jag lura dem. Om de har fått en text till exempel så brukar jag göra så att jag klipper isär texten i meningar. Nu står det ju på franska här. Det är för att det är ju franska som jag är lärare i. Då får de alltså alla meningar huller om buller i hela texten. Sen ska de lära sig de här meningarna. Det jag tycker är bra med att man har en text och klipper isär den, det är att man övar faktiskt, alltså de ord, om man kan den här perfekt. Hon är skild till exempel. Då lägger man ju undan den i en kannhög. Och sen så övar man inget mer på den. Det finns studier som visar att hjärnan jobbar gärna med det man redan kan. Det innebär att oftast när man ska lära sig en text så börjar man högst upp. Och sen så jobbar man sig ner och där det börjar bli svårt och kanske man börjar om igen. Så man ägnar väldigt mycket tid åt den översta delen. Isärklippta meningar är då tar man bort allt som man redan kan. Man ägnar oftast 80% av tiden till att fortsätta plugga på det man redan kan och 20% på det man inte kan. Bara för att man tycker om kunna. Hjärnan tycker om att det är lätt. Det innebär att på slutet, om man kan översätta allt det här. Han är född den 8 augusti 2003. Då lägger man ju bort den. Och sen kanske man har 4-5 lappar kvar. Eller 4-5 meningslappar kvar. Och då övar man ju på dem. Så att såna här kan ni faktiskt skriva själva på sånt som ni tycker är klurigt. Om det är meningar som ni vill lära er. Meningar som ni hör på gatan som en lärare säger. Eller på tv, då kan man skriva upp den meningen. Och så har man ganska många sådana här meningslappar som man sen ska översätta till sitt språk för att se om man kan det. Det är det jag menar med isärklippta meningar. Så här ser det ut när jag gör isärklippta meningar. Då klipper jag liksom efter varje stor bokstav en ny mening. Så klipper jag sönder det. Viktigt om ni går i skolan eller om ni vill läsa en artikel i en tidning eller en bok eller vad sjutton som helst. Att läsa högt. För att om man läser högt då får man även då använder man munnen och då får man även muskelminne. Vissa vill börja med att översätta texten. Alltså man vill ha en helhet först. Vissa måste börja med ord innan de kan börja med texten. Det beror lite grann på hur ni är. Man brukar säga att man har en holistisk syn, då vill man ha helheten först. Eller en detaljsyn, då vill man ha detaljerna först för att förstå helheten.
Ingen är bättre än den andra, men det är bra att veta hur man själv fungerar för att veta hur man ska lära sig ett språk. Träna glosor. Ja, hur ska man träna glosor? Jag har ofta ordlappar där det står franska på ena sidan och svenska på andra. Så ordlappar, de kan ni göra själva. Man kan skriva 5 ord per dag, 10 ord per dag. Sitt eget språk på ena sidan och det man ska lära sig på det andra. Sen kan man spara dem i en burk och repetera dem ofta. Ordlappar kan man också göra så att man lägger upp dem. Alla man kan lägger man undan. Och då slipper man träna på dem man redan kan utan fokuserar på dem man inte kan. Och träna orden på så sätt. Ett bra sätt är också att säga orden högt. Så att man får in dem i munnen. Vissa måste skriva orden. Alltså skriva hela tiden. För att få in liksom ordet i fingrarna. Och det är faktiskt inte så konstigt att många lär sig genom att skriva. Eftersom ända sedan vi blev människor för 200 000 år sedan så har vi jobbat med våra händer och fått bättre och bättre finmotorik. Och det finns alltså en speciell, att man kommer ihåg bättre om man skriver med fingrarna, för det går rakt upp i hjärnan in i ett speciellt minne som har med finmotoriken att göra. Så det är jättebra att skriva orden, att säga orden högt. Ni kan skriva orden i spalter så att ni har de svenska orden här och de på ert eget språk och sen viker man undan och så tränar man. Glosor.eu. Alltså på glosor.eu kan man nästan skriva in vad som helst. Jag ska visa. Om ni går in på glosor.eu så kan ni skriva in på sök nästan vad som helst. Här har jag valt att skriva in köket. Och det kommer upp väldigt många olika övningar på köket på väldigt många olika språk. Det som är bra är ju att man får väldigt många ord inom just det området. Sen är det bara att öva. Om man vill ha specifika ord inom ett visst område så skrev jag in renässansen. Då är det väldigt många lärare som har gjort övningar. Det kan vara elever också som har gjort övningar om just renässansen. Då får man väldigt många litteraturbegrepp antagligen. Man kan även skriva in ett språk, till exempel polska. Och då kommer det upp många övningar som är gjorda på just det språket. Alla språk kanske inte finns med, men väldigt många finns med. Och sen får man många ord och begrepp som man kan öva på. Det finns många olika sätt att öva. Till exempel så kan man klicka. Då kan man ha sitt eget språk högst upp och sen så klickar man på det svenska alternativet. Det finns flashcards. Då kan man alltså ta en ordlista som man tycker om och så klickar man på flashcards och sen kan man faktiskt skriva ut de här som lappar. Man behöver inte alltså skriva lapparna själv. Då kommer det att stå i det här fallet svenska på ena sidan och sen så om man dubbelkopierar eller klistrar ihop så står det på polska på den andra sidan. Oj, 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 det var glosor.eu. Bra att säga orden högt, bra att förhöra varandra och väldigt bra att sätta in orden i meningar. Om ni får till exempel flaska. Jag har köpt en flaska vatten. Alltså bara man sätter in det i meningar så är det väldigt bra. Om man ska börja jobba med en text så vill vissa börja med texten, översätta texten, få ett sammanhang och sen gå in på att träna glosor.
Medan vissa måste träna glosorna först för att de vill absolut ha detaljerna innan de börjar med att översätta texten. Det här är precis som ni vill. Det finns studier som visar att man kan faktiskt inte ett språk om man inte förstår det via öronen. Dessutom så har hjärnan en speciell funktion att om man lyssnar väldigt mycket så kan hjärnan själv höra vilken grammatik det ska vara. Man hör till slut vad som är rätt. Man kanske måste lyssna väldigt mycket för att få ett bra uttal. Man kan lyssna med text. Man kan lyssna utan text. Man lyssnar och sen översätter man. Det här tycker jag är nästan det viktigaste, att man lyssnar och härmar. Oftast så finns det kanske bara 3-4 ljud i ett språk som man inte kan uttala. Och då blir alla ord med just de uttalen fruktansvärt svåra att lära sig. För hjärnan fokuserar på att uttala istället för innehållet. Så jag brukar tänka så här att för att lära sig ett språk så måste man lära sig de svåraste ljuden och öva på dem. Och inte gå vidare kanske förrän man kan det ordet perfekt. För då lär man sig jättebra alla andra ord. Och på svenska kan det vara H, att man säger han. Och då kan man öva ha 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 han, ho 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 hon. Att man verkligen säger väldigt många gånger så att man vänjer sig vid ljudet. 7 kanske är jättesvårt att säga. 7, sjösjuka, sjömän. U kan vara svårt att säga. I. Att man övar på de specifika orden. Då blir alla ord mycket lättare att säga med just de ljuden i sig. Man kan lyssna och svara på frågor. Det är som en hörförståelse. Man kan lyssna och återberätta texten. Den tycker jag om. Därför att om man har haft en text och så ska man säga den här texten handlar om en resa till Marocko. Det är en kille som har en svensk mamma och en marockansk pappa. Och nu ska han åka och hälsa på sin syster. Alltså att man försöker med egna ord återberätta texten. Mycket bra för att öva in en text. Sen kommer läsa texten högt. Ja, det kan man göra på många sätt. Jag brukar säga till mina elever att de ska gå på ljudjakt. Om man ska nu hitta alla de här ljuden som är svåra att säga, då kan det vara bra att göra en lista med till exempel alla ord som har ett U i sig. Och så säger man dem speciellt så att man har en lista. Ut, sjuk, sju, bu. Bra att kunna uttalsreglerna. Att man har en lista med uttalsregler. Man kan göra små burkar där man har ord med U. Alltså en U-burk. En Y-burk. En Ä-burk. En H-burk. En Sju-ljudet-burk. Man brukar skilja på svenska mellan 7-ljud och 20-ljud. Då kan man skriva 7 på 7-ljudet och 20 på 20-ljudet. Som kyrka är ju kedja, är ju 20-ljud. När man läser så ska man öva flow, att man inte har några pauser. Det skulle ni bli galna om jag hade en liten paus mellan varje ord. Inga pauser mellan orden utan ett flow. Man pausar där man har ett kommatecken eller en punkt eller ett och. Jag tycker om att läsa och jag tycker om att dansa. Man läser varje text 10 gånger så man får in texten i munnen. Man lyssnar och härmar. Sen är det ganska sjukt för att språkcentrat sitter precis här, alltså vid vänster tinning ungefär. Det här är den logiska hjärnan och det här är den kreativa hjärnan. Om man läser på olika sätt, om jag läser och låter lite arg så här, då hamnar det i den kreativa hjärnan på något speciellt ställe. Och om jag läser och är jätteglad så hamnar det på något annat.
Jag kan vara ledsen när jag läser. Jag kan överdramatisera när jag läser. Och på varje olika sätt ni läser så läser ni texten på ett annat ställe i hjärnan. Vilket gör faktiskt att man kan lära sig texten, komma ihåg den mycket bättre. Jag har haft elever som stammar på svenska. Men när de läser på franska och pratar franska stammar de inte. För de gör det i ett annat område i hjärnan. Så läsa texten högt. Få in alltså ljuden i munnen är superbra. Då blir man bättre på att prata. Om man kan läsa utan problem så blir man mycket bättre på att prata. Så öva att läsa högt. Ja, sen kommer vi till prata. Att man ska prata om texten. Man kan till exempel svara på frågor. Alltså jag tror att det är jätteviktigt att hjärnan kommer igång med frågor. Så här många frågor har jag gjort. Alltså 40 frågor till en liten text. När flyttade familjen till Sverige? Var är Tim född? Var bor Tim? Vem är Isabelle? Frågeorden är väldigt viktiga att kunna. Så svara på frågor, återberätta texten. Att prata och återberätta en film, en text, skriva dagbok alltså, eller göra vad sjutton som helst. Hitta på meningar från ordlappar. Om det står till exempel kvällen här så kan man säga: på kvällen tycker jag om att sitta och sticka strumpor till exempel. Man kan ta 5 stycken ordlappar och hitta på en berättelse. Man lägger ut 5 stycken helt olika lappar och sen så försöker man hitta på en berättelse. Man kan även berätta vad man tycker om texten. Så när jag jobbar med en text så börjar jag med att översätta texten eller träna glosor. De här 2 får eleverna välja själva. Sen börjar jag att läsa texten högt. Och sen börjar jag lyssna på texten. Och sen prata om texten. Och jag har hur mycket material som helst jämt till mina texter. Och jag klipper och klipper och klipper och klipper. Så här har jag en hel låda med kuvert till en text. Här har jag en hel låda med lappar. Alltså, jag älskar lappar. Taktil inlärning är ett otroligt bra sätt att lära sig. Och ni kan skriva lappar och meningslappar själva. Och uttalslappar och gå på ljudjakt och allt vad ni vill. Ett språk måste man öva på väldigt, väldigt många olika sätt. Ja, idag blev det en lektion som handlar om att översätta texten, träna glosor, läsa texten högt, lyssna på texten och prata om texten. Börja bli aktiva i era lappar av alla slag. Man kan göra det på väldigt många olika sätt. Tack för den här lektionen. Ni är fantastiska.